Jo. Det är två styrka. Och det är freestyle och det är fucking uppvärmning som är pågående. Jag tänker buktala mitt uttalande till påstående. Vi står här med V. och Hannes Hoff. De flesta flickor tycker om att suga min kraftiga snopp, för den är tung som en kaskelott. Och du vet att min kuk har samma diameter av en fucking kaffekopp. Och det är 6 april, dagens datum. Jag är här för att kassera era komposterade texter ner i en fucking gatbrunn. Jag är ett fucking avskum som hänger i ditt badrum. Jag kan freestyla i 2 timmar för jag har en kollektiv fucking bakgrund. Och det är jag kommer bli riktigt stor. Jag tänker mörda dig på samma sätt som jag mördade Mr. Cool. Och det är jag 2 styrka som battlar dig med lätthet. Så du kan surfa in på 2istyrka.blogsida.se. Så får ni se livet av en riktig jävla bloggare, eftersom ni andra fucking bloggare är fucking mobbade. No offense, jag menar typ, du vet inte. Jag kan fortsätta i en fucking hel timme. Alla vet att mina freestyle cypher, de är sepiga. Jag tänker slå dig så du får snigare tänder än Melika. Så håll käften, jag är en pissfull rappare. En pitbull slaktare som slungade iväg era CD-skivor som en fucking diskuskastare. För det var någon som ni missuppfattade. Era beräkningar och lösningar kommer bli fucking missuppskattade. Och Victor, han tvingar mig freestyla i fucking regnväder, men jag är här för att spruta sperma på dina fucking sängkläder. Och du vet att jag gör det, för jag har en byggd motor som roterar bladet av en stygg rotor och ser det mera separera hela raden över era ryggkotor. Och det är jag 2istyrka som kommer mörda dig. Jag borde döda dig, jag borde röra mig igen. Fotgängarna kommer och bara kör över mig. Och just nu så här för att dricka ditt vin, era fittiga svin. Och det är dags att vi propsar den bästa rapparen i stan, Victor Hultin. Oj, oj, oj! Fucking 2istyrka, mannen, det är den bästa rapparen i stan, 2istyrka. Jag är här bara för att mobba dig. Jag är här bara för att ta Victor Hultin och bara propsa dig. Shit, mina rim de är farliga och skadliga. Jag har spottat freestyle rader rakt in i din kamera. Och jag tror att din framtid är dyster. Möjligtvis för att du inte har bekantat dig med sköna tongångar av Sand eller Syster. Det spelar ingen roll, bara skynda dig. Andele, de 2 bästa rapparna i Sveriges fucking land är Johan och Sandele. Bara så att ni vet, jag är fucking makalös. Jag är här för att slå dig blodig med min fucking pris avgasrör. Jag är här för att mina freestyle cyphers, de är astunga. Dekapiterade i skall och sedan slänger det ner i min baklucka. Bara så att du fattar det, jag skjuter dig och skjuter ner era trollsländer. Och nu tänker jag bara stå här och börja rappa som Victor Hollander. Ja, jag bara står här bara för att sparka dig tills jag blir astrött. Det finns ingen annan rappare som rappar med denna basröst. Så du fattar det, jag invaderar era fucking pyjamasfester. V-punktmannen med det största Adamsäpplet. Nej, det här är 2istyrka som kommer att förflytta. Du kommer be till mig som om du gick till din kyrka. Det spelar ingen roll om ni producerar redan låtsas bit. Det är 2istyrka, DMT, grundstenen av Göteborgs elit. 2istyrka, a.k.a. DMT, för Mariaplan.com. Stund om, rundgång, runt om.